Tjena, tjena, kompare. Välkommen till en helt ny video här på min kanal. Jajamensan, idag ska vi spela lite Farming Simulator. Vad vi ska göra? Ja, det står säkert i titeln och på miniatyrbilden. Vi ska köpa en Volvo BM. Så om ni tycker om det så får ni inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt här förrän. Så drar vi igång med en gång. Yes. Yes, då är det dags för lite mer Farming Simulator som sagt. Och ja, vi får se vad som händer i avsnittet. Jag tror att vi kommer skörda en del och sen kommer vi även troligtvis köpa en gammal god Volvo BM. För det är många som har skrivit i kommentaren att men BM finns till FS22 också. Jag bara, jag kommer köpa. Jag har gjort så att jag har liksom så här speedrunnat liksom fram till att det börjar bli skördetid. Det är skördetid i morgon, tror jag. Harvest season, ja. Så det vi kommer göra är att vi kommer sova nu så att vi kan börja skörda. Vi går upp klockan 8. Kunde gått upp tidigare, men det känns som att vi bör hinna skörda allting innan dess. Så det vi gör är att vi sätter tröskan på att arbeta. Så åker vi med traktorn bredvid och kör en flygande tumning. Och sen ja, sätter vi lite maskiner efter att hiffa druttan och allt sånt där. Och det kommer bli så jävla bra. Jag har även sett till, så i förra avsnittet köpte vi en fertilizer. Jag har även sett till att fertilizera det här till max. Så vi borde få ut ganska bra med resurser i det här avsnittet. Så vi rullar upp den här och sen sätter vi den i arbete om vi kan få upp den. Så vi kan börja köra med den. Vi ska se här. Se hur mycket vi får. Alltså, vi borde få mycket. Känner jag. För som sagt, det är 100% fertilizat. Det är rätt säsong. Allting är som det ska. Så vi åker och hämtar. Vi tar en traktor. Vi kan ta den här. Vi kan ta den här. Så kommer vi göra så att vi, när vi har sålt, så kommer vi faktiskt köpa en Volvo BM. Och ni bara, wow! Fett fränt, det gjorde du inte i Farming Simulator 19. Jo, det gjorde jag, men vi måste ju ha det i 22 också. Så det måste alltså. Jag har tyvärr inte hittat några så här fräna personbilar riktigt än till 22. Men det borde väl dyka upp. Så småningom, som sagt, det är fortfarande spelet ganska färskt. Det är inte så många som har hunnit modda så där superduper mycket. Sen har vi massa kol. Nej, kol är det inte. Sallad vi ska sälja. Jag satte det på automatisk säljning nu när inte jag har, när jag har snabbspårat och sådär, så att det inte ska bli överflöde med, så att det blir ett jävla jobb att tumma det där sen. Så det har stått och sålt automatiskt. Det är därför jag har lite mer pengar i förra avsnittet. Om ni undrar. Jag borde egentligen ha mindre pengar än jag hade i förra avsnittet om jag inte hade gjort det. Så jag bara förklara mig själva. Och vi kommer ju tumma ur kanolan i silon. Beroende på hur det ser ut med säljsäsong när de vill ha kanolan. Eller raps kanske det heter. Vi ska se här hur det ser ut med säsongerna. Boom, boom. Och så vill vi ha canola. Och det säljs bäst i december. Och det är juli. Så vi håller på det här ett litet tag. Vi kommer säkert sova fram tills dess ändå. Men ja. Då ska vi se. Tummer ur. Var tummer den? Ja, bak till. Vad fan är det en tummer någonstans? Jag har inte sett en vicka eller någonting. Men det var ju bak till. Yes. Vi kan nog faktiskt göra så att vi tar den här. Och så sätter vi igång och kultiverar direkt. Känner jag. Så vi ska flytta på den här som jag av någon konstig anledning fick för mig att jag skulle ställa framför den andra. Stupid drag, men ja. Så kan det gå. Alltså den här, alltså traktorerna vi har, de är så brutalt trötta. Den här åker liksom bara 20 km i timmen. Ja, så de är inte pigga av sig. Jag ska in i logen där framför och hämta en vikt bara. Så att vi slipper att den blir allt för slö. Så, på med den. Så ska vi se, den här kanske ser jättemycket snabbare än vad. Nej, det gör den inte. Jag tänkte att den ser snabbare än truskan, men så är inte fallet. Då ska vi se, ska vi linea upp den här lite snyggt istället för att bara ställa oss som vi gjorde nu. Ska vi se. Brum, brum. Sådär. Då har vi de två i arbete. Vi skulle försöka kunna sätta den där på att plantera. Jag tror, nej, det är fan inte planteringssäsongen.
planteringssäsong nästa månad. Så är det. Vi kör lite mer flygande när vi ändå är i farten. Eller vad säger ni? Säger ni grabbar? Tycker ni det låter som en bra idé, va? Jag tror inte den där hinner komma in och bli full inne i bakom. Stress. Men jag tror inte den här hinner bli full på den här marken. Men det är lika bra att hålla på tumma. Så slipper man riskera att den blir full och stannar. Det skulle vara lite drygt om den där började kultivera bort det som vi har planterat. Då skulle inte jag bli så happy faktiskt. Och vi har tyvärr ingen kopp kaffe idag heller. Jag ber om ursäkt. Ni kommer säkert klaga. Men jag har ingen kopp kaffe idag. Jag har inte orkat gjort den. Eller klockan är liksom 2. Jag brukar dricka morgonkaffe. Där spelas inte in på morgonen då, som sagt. Annars brukar jag alltid spela in på morgonen. Men så vart det inte idag. Var lite lätt upptagen hela dagen. Så vi har inte hunnit med det. Då ska vi se. Tummen vid hjulen där. Ja, de där kommer inte krocka. Alltså, frågan är hur mycket mer jag får utav att fertilisa. I don't know. Ska se hur mycket... Alltså nej, den blir inte full. Inte full. Så då tror jag faktiskt att... Nej, det gör jag inte alls det. Jag tänkte att jag skulle börja plantera redan nu. Det kan jag inte göra, för det är seasons. Jag glömmer alltid bort det. Hur mycket är utav fertilize? All fertilize. För det försvann det väl bara till typ 50%. Gjorde det inte det? I 19. Det försvann väl inte all fertilize när man farmade, skördade, ostade. Jag kommer faktiskt sälja en traktor sen. För som sagt, jag vill ha en traktor med gafflar så att vi kan lyfta de här salladspallarna. Det är ganska meningslöst att ha dem om jag inte kan lyfta dem. Och då måste vi ha någonting att lyfta med. Undrar vad det kostar med en sån här liten... Ja, 50. Vi skulle ju försöka kunna köpa en sån och ha på gården. Finns det något schysst begagnat? Där. Nej. Då frågan om vi ska bränna på en sån här jättebillig här. Eller den för 30 här. Den är ju inte jättedyr. Och den lär ju orka lyfta... de pallarna. Behöver vi pallgafflar. Sen kommer vi även behöva ett släp. Köra det här. Så billigaste tar vi. Och så konfiguration vi har bale trailer. 11 000. Ja men alltså vi kommer fortfarande ha råd med BM. För den var jättebillig. Den var nästan för billig. Jag kände lite så här. Ska den verkligen vara så billig som den är? Tydligen. Så sätter den här på nästa åker. Lite halvdant sådär. Då gör vi så att vi släpper på den där. För jag tror inte... Den här kan väl inte dra. Den har ju en dragkrok, men jag tror inte den kan dra det där släpet. Tror jag inte. Jag hade gjort smidigt, men jag tror inte det. Jo, tydligen. Ja, ja. The more you know. Då kör vi hem det här. Så kan vi börja lasta lite pallar. När vi ändå är i farten. Alltså de här är så äckliga att köra. Jag hatar att de är midjestyrda eller vad man ska kalla det. De är jättedryga att styra. Speciellt om man ska linea in gafflarna. Då bara... Pain in the ass. Och det är coolt det här i FS22 att man kan... Du kan liksom sätta typ... Om jag vill att den där ska köra själv dit. Då kan jag liksom fixa det. Om jag stannar den här. Jag ska bara testa den funktionen, jag har inte gjort den. Stryker vi på H. Och sen trycker vi typ där. Nej. Måste jag hoppa ur den? H. Nej. H. Set destination. Så. Nej, så långt ska han inte köra. Ska jag bara. Set destination. Nu ska han typ dit. Då kör han automatiskt. Fränt! Jag vet inte hur bra det funkar. Han verkar ju leka zigzag i Alabama, men... Fränt. Jämfört med förut, då var man tvungen att sitta och köra alla fordon själv och grejer. Ja, det kommer säkert funka jättedåligt, men... Vi provar i alla fall. Vi ska inte... Oj. Den ska inte ha. Vi ska försöka inte börja plantera än, som sagt.
Så jag vet inte varför jag står så redo att sätta på sidan, men ja. Där borta kommer han. Frågan om han kommer ställa sig bra. Det återstår att se, så att säga. Och det är i december vi ska sälja. Men i värsta fall, alltså, även om vi inte har sålt, så kommer jag köpa en BMW i slutet. Volvo BMW i slutet av den här videon. Det är spikat liksom. Det är något jag har lovat er. Troligtvis både i thumbnail och titel. Ja, det kommer han. Rallykungen. Vet inte om han kommer köra in på gården, men det märker vi. Okej. Okay. Ska han bränna rätt över här. Det tycker jag han är en bra idé. Sätta gafflarna i sidan på tröskan. Ja då, bottar vet du. Alltså. Ja. Men vi ska inte plantera förrän vi har ett månad. Men ja, han kom ju ner i alla fall. Sen att det kanske gick lite vingligt och lite rangligt och sådär. Men han kom ner i alla fall, så det funkar i alla fall. Så det är ju bra. Tummen vi gjorde här i silon. Då ska vi ha våran lilla fluppituppkupp. Släpp den. Dismiss airwalk. Ja. Så, ställer vi släppet där. Och det här är jag så jädra dålig på, så jag ber om ursäkt i förväg. Speciellt med de här, jag tycker de är så jobbiga. Midi-styrda asen. Jag skulle kunna ha köpt en truck, men de är ju skitdyra. Kan man dra ihop de här pallarna? Eller gafflarna? Ja, det kan man. Yes. Och jag vet, det här är lättare med både handkontroll eller joystick för de som har det, men min handkontroll är inte här för närvarande. Då är det lättare om man använder tangentbordet. Så. Kommer ta 100 år att lasta de här. Kör ingen seriös lastning här inte. Jag lastar på lite halvdant sådär. Jaha. Ja, det här kommer bli ett jävla problem. Kanske inte. Så, snyggt. Snyggt. Pro, trodde jag, ja. Gick skitbra. Tills vi slutade fokusera. Ja, ja. Vält i rätt ställe. Vet inte vad jag håller på med. Ja, ja, det här blir skitsnyggt. Men jag tycker de här är skitdryga att styra. Ja, men du. Så, tack. Där, ja. Och det är lättare när man inte sitter typ och spelar in, för man blir så ofokuserad när man spelar in. Man försöker liksom göra allting så snabbt som möjligt då. Egentligen vet jag inte. Men det är kanske inte så där superduperkul att sitta och titta på mig när jag håller på och lastar. Eller jag vet inte. Ni kanske tycker det är skitroligt. Så. Snyggt. Och det här roliga, det här ska ju bara över gatan. Det ska ju bara dit bort. Alltså, ni ser det där med typ rosa tak. Ska liksom bara dit. Snyggt alltså. Jag ska flytta tröskan. Han var klar. Ska han till nästa mark. Och alltså jag vet inte. Jag tror vi kommer vinna väldigt mycket på att vänta i december. För juli. Jag tror det låg ganska långt ner då. I sälj. I liksom. Vinst. Marginal grej. Du är inte alls det klar. Vem försöker du lura? Se att du inte är klar. Kanske bättre om man kör åt andra ledden på den här åkern. Kanske det. Vi kör den här också. Boom. Ska vi se han som tror att han är klar. Vilket du inte är, kompis. Behöver väl inte vara sådär superduper on point. Men du kan ju inte missa sådär brett. Fattar du väl själv? Bort. Ska vi se. Rulla upp. Den där kommer ju bli ett helvete. Jag tror jag gör så här istället med den. Alltså, först kände jag att de här som kommenterade att det är drygt att växthuset står i lutning. Men då tänkte jag liksom, men så seriöst behöver det väl inte vara. Men nu när jag faktiskt testar hur drygt det är att lasta skiten, så känner jag själv att lite dumt ställe att ställa det på, ja. Alltså det här. Köra de här fanskapen alltså. Vilka achievement? Own juice. Det handlar om att jag kör med truck. Det har jag gjort tidigare. Eller kör med gafflar. Så vet jag inte varför jag fick det nu.
Ja, det blir skitbra. Nej. Alltså sämsta lastningen jag gjort i hela mitt liv. Och då har inte jag gjort så där jättemånga lastningar, men det vart ju en och annan som jag använde Lift Heavy Things i FS19. Nu ska vi ner till botten. Så ja. Nej, det här är bra mycket enklare med typ handkontroll. Men jag har den inte inkopplad och inte här, så vi köra på den här konstiga dundermetoden som jag gör just nu. Snyggt. Det är bara en kvar. Pro level 3000. Vi ska sätta han i arbete också. I och för sig så kanske det är dumt att sälja salladen nu. Ska kolla hur det ser ut med priserna. Om det här vill sluta spara. Jag ska kolla grejer. Ja, vi åker hit först. Ja, det där vart ju inte bra. Ska vi se. Så. Då ska vi se, vart har vi letters. Det säljer bäst i februari. Så egentligen skulle jag spara på det där till februari. Vi får göra det. Det får stå så där fint lastat tills i februari. Ni kan ju inte säga emot att inte det där är jättefint lastat. Det finaste ni har sett alltså. Ni kan ju inte göra bättre själv. Jo, det kan jag garantera att ni kan. Ska vi se. Om jag säger hela jävla tid. Whoop, nej. Hade den ju. Jag var för stressad. Snyggt. Ja, ja. Sluta hoppa runt, för fan. Oj. Okej. Okay. Okej. Okay. Det funkar i alla fall. Jag kommer köpa någonting bättre att lasta med sen. I promise you. Den där är jag inte riktigt kompis med. Men då spar vi det här till februari då. Får vi göra. Han håller på med sista där. Då ska vi bara tumma. Så i februari och december ska vi sälja kanolan. Och februari ska vi sälja sallad. Just nu så är det bara autosäljning på salladen. Bara för att jag inte... Alltså, jag snabbspolar så mycket just nu. Så att åka och sälja, det blir överfullt rätt fort. Tummer nu. Vi tummer i vår kanolan nu. Mm, det gör vi. Så. Sen har vi 72%. Då lär vi ju ha ett helt släp i alla fall i silon. Det är nice. Så. Start overloading. Så. Nej, den tummer inte när inte traktorn är igång. Åh, vad drygt. Jag måste starta det. Annars kommer jag få hets. Om jag kommer vara tvungen att stå och titta på allting jag gör. Nog för att jag får hets och för att jag glömmer stänga av motorer och sånt hela tiden ändå. Men ja, det blir skitbra. Ser att klockan tickar på. Så vi ska faktiskt passa på att köpa en BM nu. Jag tänker vi kommer bara köpa en liten söt. Vi kommer inte köpa någon monster nu i början. Utan nu kommer vi faktiskt börja med att köpa en lite mindre. Typ den jättelilla Victorn. Den här. Tänker att vi ska köpa in till gården. Jag vet inte vad vi ska ha den till. Men vi kan ju inte svika vår samling av BM-traktorer. Som jag hade i... vet du? FS19. Då hade vi en fin samling av BM-motorer. Och den måste vi föra över nu till 22. Det känns ju som ett måste liksom. Och den sota lika jävla stört mycket som den gjorde i... Alltså, den sota för mycket. Det stör mig. Och då kommer ni säga, ja men det är gött den sotan. Det tycker inte jag. Det är coolt när man är 15 kanske. Inte när man är 28. Tänk att vi ska låta någon annan köra ner den här. Set destination. Vi kör ner den dit. Så. Slå av den. Den kan ju faktiskt nästan stå kvar där. Tills det är dags att sälja. Slå av den. Ja. Ska vi kika lite mer på BM:en. Kom igen, där har vi pärlan. Bara glider. Bara steker. Bara living the dream gör den. Bäst vet du. Kan det bli bättre? Fantastiskt det. Godomligt det.
Helt vackert. Men ja, den är fin. Bolinder Munktell. Det var många som sa i jävlar vad oljelocket har läckt då. Det var väldigt många som sa i FS19 att Viktor inte alls det ser ut så här, men det får vara det alltså. Det får vara det. Närmast vi kan komma. Ska vi se hur bra han svänger in här då. Jag vill hålla koll lite på botten, se hur han sköter sig. Ja. Håller sig på vägen. Får han ställa sig på vägen. Ja, funkar prima det där. Gjorde det. Men ja. Och där ser jag faktiskt att det var allt för den här videon. Om du tyckte om vad du såg, glöm inte att klicka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt här fränt. Så hörs vi faktiskt i nästa video. Tack och hej, hoppas dig. Ooh, yeah.